Var är du? Börja. Jaha, ja, vi tänkte att du kanske kunde komma hit, men då... Lägg. Men du? Vi spelar kort. Burken. Okej. Okay. Ja. Ja, men vi ses sen på nästa lektion. Hej. Mums får kod. Fast Serena var ju mitt från början. Kan vi inte kolla igenom alla foton sen? Jo. Alla, eller bara de vi har tagit idag? De vi tagit idag. Jag undrar om jag har en massa bilder på rosen som är visst. Men jag just det. Ja, vad fan, vad står jag om uppe? Men gud. Vi bara lägger. Tre gånger, gud. Det kanske inte gör någonting om vi bara, eller? Ord på filmen. Ett kort. Fattar du? Ett kort. Ja, just det, jag ska lägga det överst.